Okej, tjena och välkomna tillbaka till kanalen. Nu står vi här idag igen på Kustverken och ska visa hur man stickar ut. Vad tänkte vi sticka idag? Idag ska vi sticka högren tänkte vi. Det är lite säsong för det och det, ja, vi tänkte det passar bra. Jajamän, och här idag har vi då en ko. Inte en ungtjur som vi brukar ha, utan en ko på 4 plus i fett, så den är lite fetare idag. Riktigt fet och fin. Det är ju ganska viktigt när man ska ta ett äldre djur så här, att det har fått gå utan kalv och hunnit bygga på sig. Det är ganska mycket fett och så blir det mört och härligt kött ändå. Det är inte muskelberg som förra gången. Det är en R minus i köttklass som man säger. Så det kommer inte vara lika mycket kött på den här, men ganska stor i kroppen ändå. 400, vad stod det? 449. 449 kilo. Så det är en ganska stor pjäs ändå, fast det inte är den här supermusklade som vi hade sist, som man säger. Precis. Okej, men då ska vi se hur detta går då. Precis som förra gången så kommer vi göra ett snitt här. Och vi kommer åt lättare senare att få ut högre med antikon. Sen kommer vi även göra ett snitt. Högreven. Om ni tittar på flat iron-avsnittet så kommer det inte vara några nya steg vi gör idag, just styckningsmässigt. Det Peter kommer börja med är att ta bort nackmuskeln och öppna upp korrekt vid nacken så man kan gå in till koterna, göra det där Z-snittet och få av nacken. Sen kan man fortsätta bort till bringan och då är det viktigt att tänka på att man verkligen får med allt kött som är in till benet. För där är högreven och där kan man verkligen göra fel och få med för mycket kött. Då får man mindre högrev. Men om vi ska gå in lite grann på högreven då, så är ju det ett väldigt känt grytkött. Och det är ju verkligen superbra grytkött. Om man gör grytbitar på det och slänger ner det i en gryta så behöver inte det koka lika länge som andra stekar kanske. Det blir mört väldigt fort. Men det är inte bara ett grytkött. Väldigt populärt att man gör till exempel hamburgerfärs på det. Det är väldigt bra eftersom det är mycket fett oftast i högreven och det gör hamburgarna saftiga. Och som ni ser nu så kommer Peter jobba sig där som jag sa, in till benet och verkligen få ut högreven. Och det man ser nu är då högreven. Om vi ska prata lite mer om högreven så är det ju inte bara ett grytkött eller hamburgerkött, utan det går även att göra grillskivor på det. Det sitter ju precis in till entrecôte, så om man tar den delen av högreven och skivar upp den så blir det jättefina grillskivor. Om man vill gå lite mer avancerat så kan man göra till exempel burnt ends om man sätter på lite rök på grillen, eller om man gör pulled beef. Det är ju väldigt populärt också, då blir det där man verkligen kan dra isär köttet och det är ju jättebra att göra på högreven. Nu är det nog snackat om det. Nu drar vi till bordet och ser. Högreven på bordet. Vad gör vi nu? Här har vi antikon. Ungefär där. Här har vi högreven. Stor och fin. Och vad ska vi börja med? Jo, vi ska börja här borta. Här har vi en sena. Den är jättetjock och ja, en del tycker den är tjock och koka i typ 88 timmar. Men jag tycker inte det. Vi tycker inte det. Man börjar med att gå upp, öppna lite uppe på den. Ser ni det eller? Bara öppna lite precis uppe på den så. Så man kommer runt. Sen öppna. Så. Och fått loss den så pass så är det bra att fläcka loss den. Kan man göra pilbågssträng av om man är duktig? Jag är inte så duktig så jag slänger den där. Nu ska vi börja med att ta bort antikon. Den är ungefär så här lång. Lite längre än min kniv här. Då
så är ett snitt tills jag ser att det delar sig igen med en hinna och lite fett och sådär va. Sen kan man nästan se resten här. Det går ju som en linje här va. Så jag skär in där, samma där tills det delar sig. Man behöver inte vara så orolig för att förstöra någonting under eller? För det är inget. Det är bara köttfärs, kött som är bra till hamburgare och så vidare där under. Rulla ut för försiktigt där och lägga såna här in. Så, där har jag entrecôte. Tar vi ett annat avsnitt. Nu till finlivet på högreven. Börjat ta bort det här. För övrigt, ja, som jag sa, jättebra att göra hamburgare. Kan behövas läggas till lite mer på ett sånt här fett. Det blir nästan bara fett på en sån här. Lägg till lite annat målkött så har du jäkligt bra blandning. Sen snurrar vi så. Här har vi en bit som är bara fett nästan. Ta bort den, snygga till. Vrider igen. Ja. Nice. För att snygga till den, vi vill ju ha det snygga former när vi lägger ut i disken. Snygga till där lite. Så. Kan ta bort lite här också. Göra också göra malkött eller grytbitar eller ja, eller hamburgare av eller så. Lägger vi där. Så, här har vi en jättefin högrev. Ganska lagom med fett. Och där har vi även det vi pratade på förut. Att högreven här är ju fortsättningen på entrecôte. Så det är ju den här delen vi snackar om när vi pratar om att vi ska göra grillskivor. Om man jämför dem så ser man ju väldigt tydligt att det är verkligen likt entrecôte just den här delen. Det är ganska käckt om man köper en hel högrev så här, så kan man göra en kombination av båda, att man gör skär in så här, precis så som Johan sa där, fortsättningen på entrecôte. Skär av helt där. Det här kan man spara till grytbitar, träna upp och göra. Och här kan vi göra snygga skivor. Inte för tunna. Där har vi den då. Ser ju kanonbra ut. Och här ser vi även det att varför högreven blir så bra till hamburgerkött. Just de här fettdelarna brukar även finnas på högreven som inte är lika feta som den här. Och det gör ju att högreven passar jättebra till hamburgerkött. Men just de här grillskivorna, suveräna. När ni gör grytbitar av högreven, skär inte bort allt fett. Ha hellre med det. Visst, det blir det för mycket så det finns ju en gräns på allt givetvis. Men fettet är nice. Det är riktigt bra. Det är det som ger smaken och så här. Så hade jag gjort grytbitar av det här så hade jag nog gjort ungefär så här. Man kan göra lite större också om man vill att det ska se fräckare ut. Men det här, bryn på det och så kör en gryta. Toppen. Ja, då har ni sett högreven här. Vi har inte gjort en liten burgare här, men den låtsas vi att den är där. Men det här är ju de tre stora grejerna som jag tycker med högreven. Precis. Vi har visat hur man tar ut de här skivorna. Vi har ju grytbitar där. Ja, det finns ju många andra grejer att göra också. Men vi kommer tillaga den här också. Och då kommer vi göra ett storkok, tänker vi. Så vill ni se det? Det kommer bli nice. Det kommer bli riktigt nice. Vill ni se det? Så får ni klicka där eller vad blir det? Där uppe? Där eller? Eller är det där? Vad var det nu igen? Vi klickar där. Okej. Okay. Glöm inte gilla, kommentera och dela. TikToken? Glöm inte den. Instagram? Instagram har vi. Det har vi. Vad är det vi inte har? Inget.